vårdades fiasko en gång till. Och det gäller speciellt dig, gamle gubben Snäll. Det fanns inte mycket mer. En slamp med rulletriffor. Snälla herr, kan du undvara en slamp till imorgon, Dream? Vadå? Rören, vad som helst. Flytta på dig, flicka lilla. Jag har mina egna drillar att tänka på. Jag har inte så att det räcker. Då får du ordna det. Kom igen skatten, du vet att jag har pengar hemma. Det sa du förra veckan också. Och de pengarna har jag sett röken av. Och jag heter fröken Skattberg. Robban, Robban, tala förstånd med människan. Jag är inte korpenstålas här på morgonen. Han är min pappa, fröken Skatter. Kan inte komma in gratis bara den här gången? Ta och kliv ner från månen, Robban. Ingen kommer in gratis. Men fröken Skatter, måste alla någon gång göra undantag. Det är nästan en regel. Men om gamle gubben Snäll kommer in gratis så ska jag det också. Jag tycker ledet! Ingen kommer in gratis. Tror ni inte jag har mina egna räkningar att betala? Tror ni inte jag har skatter och förfallodagar att slåss med? Men det har jag. Och jag betalar inte med tomma löften. Jag betalar mina räkningar med pengar. Kontanter. Varenda morgon kommer ni hit. Och varenda morgon har några av er olika anledningar att slippa betala. Men det ska jag tala om. Ni ska betala. Men fröken Skattberg... Inga män, Robert! Gud, landskatten, vad spelar det för roll? Vad det spelar för roll? Fröken Skattberg! Men det är ju min rabba!
pappa! Pappa, vad gör du? Har du tappat förståndet? Jag tappar mycket mer än så! Mycket mer än så! Kolla där! Din gamla gubbe är snäll, han väntar inte! Han fickar bra på frisören! Om han gör det, gör det också! Men oh, nej! Det gör du inte! Frida, flytta på er! Flytta på er, förbannat också! Ah, känns det mycket bättre? Ser man på, är det inte gamla gubben snäll? Högst densamme! Har du gjort det här snäll? Jajamensan! Grip honom! Du har gjort någonting förfärligt här idag, Sned. Jag gjorde bara det jag tyckte var nödvändigt. Men hämta en trasa, Robban. Jag trodde aldrig jag skulle få med om detta. Att bryta mot det allmänna hälsoreglementet är ett fruktansvärt brott, Sned. Fruktansvärt. Och jag känner mycket bättre nu och kan aldrig bry mig om. Pappa, iväg med honom. Pappa! Pappa! Lär mig inte! Jag ska inte, pappa. Jag ska inte. Vad händer du mot? Hämtade mot det här! Jag ska, pappa, jag ska! Glöm inte! Åh, oh, min Gud, har jag upp! Glöm inte! Jag glöm inte rådigt vad som just har hänt. Din pappas experiment. Glöm inte hur han ändan blottade och oss bespottade, lagen bojkottade. Bli inte sån. Vad som just har hänt? Vad menar du egentligen? Kliv bara ner från målan. Det är allt. God middag. Okej, vem är beredd att betala? Det är mina sista sekliner, men jag ska betala. Jag också! Jag med! Vi ska betala allihop, Robban. Nu är all framtid. Bara du låter oss betala. Pappa, vad ska hända med dig? Kom igen, Robban. Dags att arbeta. Imorgon du ska börja.